Hej, jag heter Robin Lilja och är kompositionslärare på musiklinjen Kapellsberg. Jag ska berätta lite för dig om vad du kan komma att stöta på under antagningskursen som är en del av ansökan till musiklinjen. Du börjar med att skapa ett konto på Skolsoft. När du väl har skickat in personligt brev och dina 3-5 arbetsprover, då är det antagningskursen 12-13 maj som kommer härnäst. Och på den så kommer du att få en individuell kompositionslektion, kompositionsuppgifter, göra prov i gehör, musiklära och satslära och även ha en intervju med mig. Du kommer också att få träffa Matti Busch som är vår lärare i satslära, gehör och musikteori. När du kommer hit så kommer du göra ett prov i teori och gehör, två diagnostiska prov för att jag ska veta vilken grupp du hamnar i. Då har vi 4 nivåer, allt ifrån nybörjare som kan väldigt lite till mer avancerade som kan ganska mycket. Du som söker till grundkursen behöver inte ha särskilt mycket förkunskaper i just komposition. De som går här har väldigt blandad erfarenhet på till exempel notläsning och instrumentkännedom. Även om vi jobbar från grunden så finns det gott om utrymme att anpassa efter just du som går här. Den stora skillnaden mellan grundkursen och fördjupningskursen är att fördjupningskursen är på distans och på 50% studietakt. Den är anpassad efter dig som kanske redan studerat på musikhögskola eller är yrkesverksam och vill fokusera på din egna musikaliska utveckling, på din egna musikaliska inriktning. Nyfikenhet och en vilja att lära sig ser vi gärna att du som ansökande har. Under intervjun vill vi höra om just dina ambitioner och dina mål. Och under antagningskursen så är det minst lika viktigt att visa motivation som att prestera på uppgifterna. Skulle du ha frågor eller önskemål, tveka inte att kontakta mig på robin.lilja@hfs.se. Välkommen att söka till musiklinjen Kapellsberg på hfs.se.